Ja. För får vi då inga godis, då blir ju vi inga glada. Och inte trivs vi. Och inte lär vi växa något heller. Utan vi kanske måste flytta till en annan mun. Va? Flytta till en annan mun? Flytta till en annan mun. Du hoppas så jättemycket på att det kommer jättemycket riktigt gott godis just nu. Ja, det hoppas jag med. Munna, vad är det för godis? Ja, vad finns det för godis? Vad finns det? Det är ganska gott. Bilar! Bilar, alltså bilar. Choklad! Choklad, sa de choklad. Och lakrits! Och lakrits, och jag hoppas det är lakrits som kommer nu. Videgum! Hipp hurra, hurra, hurra. Vi två har det väldigt bra. Här i Tennenattian får vi godis hela dagen. Söta karameller små, nötgrönsmörgås likaså. Minebröd med socker på, bättre kan man inte få. Tralalala, tralalala, tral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 a. Tralalalala, tralalalala, tralalalalalalalala. Vad gott det ska bli med vinegum.